Jag är inte rasist, men nu är de här och tar över. Jag har en foliehatt som sitter åt och skär så det blöder. Det är hårt att vara vit svensk, att alltid vara den som får ta skiten och skylla allt på PK-eliten. Jag är ganska säker att alla som kommer hit är analfabeter som snart kommer gå loss med pansarraketer. Så nu borde vi beväpna oss alla lojala svenskar, annars får vi nog ett Sverige som snarare liknar Gazaremsan. Jag har problem med människor som ber och sånt. Jag börjar gråta när jag inte längre fick säga negerboll. Jag knyter näven i fickan och höjer högerhanden. Gnäller om minareter som ligger tvärs över landet. Sant. I vårt parti har vi nolltolerans. Finns det något parti för nollor någonstans? Kolla de band vad fan jag läser. Allt som finns som är Urabia och rasmixar. På avpixlat. Sveriges största dagisklass. Jag är rasist ifall islam vore en ras. Man kan ju tydligen föra tro vidare genom DNA. Och om du inte tror mig kan du kolla statistik. Och om du inte håller med mig är du antivit. Jag kan min skit. Denna tidsepok borde kallas den svenska döden. Håll uppe välja stödet och rösta med järnröret. Jag stödjer krig mot alla terrorister utom Anders. Men det får man väl inte längre säga i det här landet. Mariaplan.com 2014 SD 2000 aldrig. Buh!